Jajamän! Varför inte? Ja, kameran rullar. Kameran har rullat i 20 sekunder nu. Ja, det är nummer 8-9. Ja, 8-9. 7-8. Ja, fetsig utmaning. Bläckfiskalbin utmanar 9 Viktor. Om plats 7 respektive 8. Är båda kämparna redo? Ja. Hälsa på er motståndare. Nej, då har du en sjuk på handen.